Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag sitter här och sminkar mig lite grann. Det var så här, det blev väldigt spontant att jag skulle filma. För att jag hittade här ett fulladdat batteri. Och då tänkte jag att, ska jag filma? För att vi ska nämligen till IKEA idag. Det är jättedåligt väder. Det är liksom ingen sol whatsoever. Och vi tänkte, okej, vad ska vi göra? Ja, IKEA. Så vi ska åka till Kalmar då helt enkelt. Och så ska vi släppa av Alfons på vägen hos sina kusiner så han kan få leka av sig. Alltså vi har inget så här vi ska köpa idag, vad jag vet. Men vi ska lite så här typ kolla lite vad som finns. Typ kanske hitta lite inspiration för våran nya lägenhet som vi ska flytta in i början av oktober. Och lite sådär, ja. Hitta lite inspiration. Så då tänkte jag att jag tar med er. Men jag sitter i alla fall som sagt och sminkar mig. Och jag kollar på Cammy. Hennes vanlife är mitt life just nu. Alltså jag älskar att följa med på hennes roliga grejer. Men ja, jag ska ta och sminka klart mig. Sen ska vi äta lite lunch. Igår så gjorde vi en köttfärssoppa med potatis. Och oj, vad den var god. När jag gick i en skola som var 1-6 så hade de en köttfärssoppa där. Och alltså, jag har tänkt på den ända sedan jag gick där. Jag har inte fått äta den igen. För att den fanns bara på den skolan. Och nu gjorde vi en själva. Och det blev så gott. Så hade vi så här köpt bröd till. Och det var så gott. Så jag är jättetaggad på att äta lunch. Alltså det är så här nu när vi ska flytta. Då är det ju lite så att man behöver ha lite framförhållning. Så här, vilka möbler man vill ha och sådär. För liksom att beställa en soffa exempelvis. Det är, kan ju ta flera veckor upp till månader om man har väldigt otur. För att det är inte alltid så att de har typ dem inne på lager liksom. Så att därför har jag liksom redan nu börjat så här planera och skriva vad 17 är det jag vill ha i lägenheten. Men någonting som jag vet att jag vill kolla på IKEA, det är ett en tv-bänk. För jag har inte hittat en som jag gillar än. Så jag tänker att jag ska kolla vad de har. För att jag vill ha en sån som är typ, alltså typ som svart stål, eller man ska säga, så har den typ 2 rader, man ska säga, med glasskivor. Du är dock inte lika pepp på det, men jag vet gärna har det. Så jag ska kolla vad de har. Eller så hittar vi någon annan bänk där. Men det är i alla fall tanken. Sen så egentligen så skulle jag vilja köpa några champagneglas som de hade där. Men det visade sig att de inte fanns i Kalmar. Så det var lite tråkigt, men de kommer jag beställa någon gång. Men det är väl det jag kommer på just nu. Men ja, vi lär säkert hitta lite små saker som är bra att ha liksom. Men du presenterar mig, Alfons. Jo. Carl egentligen med. Hej, bloggen. Wee! Carl jobbar hela tiden, så han är inte med så ofta. Ja. Men nu ska vi åka på. Nu är jag ledig. Vi ska åka på roadtrip. Det ska bli kul. Mm. Och Alfons ska få komma till kusinerna. Mm. Ska du kolla på någonting? Nej. Nej. Eller jo, kolla på saker när jag tänkte köpa någonting. Nej. Inte vad jag vet. Alltså, titta, han har blivit så stor. Alltså, ögonen har blivit så mycket blåare. Jag kom på att jag ska visa er ett paket som jag har fått hem. Jag har inte öppnat det än. Och det är ifrån Chelsea. De skickade ett paket och jag visste inte om det. Det är en butik i Göteborg. Är det klänningar kanske? Eller är det kjolar? Ja, det är det. First one, vit med svarta prickar. Pretty. Vi har en svart. Jag kanske ska på något av det här idag. Och vad är det här för något? Ooh, en klänning. Svart med rosa blommor på. Nej men den var ju så fin. Det var något litet som ligger under. Ja, det är ett skärp till klänningen. Tusen tack, vad gulligt. Nu, lunch. jag förresten, igår så la jag en beställning på Nagelgiganten. Det är därifrån jag köper det mesta av mina saker till naglarna. För jag gör ju egna naglar. Och jag beställde massa så här roligt för att kunna göra lite mer avancerade saker. Typ exempel så att kunna göra ombre. Och typ massa olika glitter och typ så här powder shines och massa sånt här kul. Så det ser jag fram emot att komma och så jag kan börja leka lite med det. Det är jättekul. Men här ska ni få se. Här har vi soppan.
Vi bara ställer in hela den här. Sen får vi hälla över. Åh oh, nej, nu kommer det Alfons hår. Ja, den är där. Alltså det är verkligen så här, allt vi äger är Alfonsferat. Har vi någon soppsreva? Åh, vi har en soppsreva. Nej, men vi har den här. Det kan vi köpa. Ja. Faktiskt. Jag ska skriva upp det. Har vi brödet? Ja. Här har vi soppan. Den juliga soppan. Så ni ser att det är massa gott i. Och sen har vi massa bröd. Gott, gott. Och Cammy. Visst är det något speciellt med sommaren. Och Carl. Off we go då alltså. Min outfit är jag otroligt nöjd med idag. Så vi ska åka förbi ett ställe som är jättefint och ta en bild. Ni kan få se. Det här halsbandet fick jag från ett Instagram-konto. Här har vi Caroline Svedbom. Örhängen i grönt. Vi har den här kroppade hoodien från Adika. Nya kjolen. Lite ringar. Jag har en t-shirt från lag 157. Nej, alltså jag kan inte ta det här seriöst. Och så har jag ett par jeans som jag fått av min systers pojkvän. Ska du bli en fashion influencer? Ja. Ja. Vi har lämnat av Alfons hos Karls föräldrar och vi är nu på väg mot Kalmar och Ikea. Jag upptäckte ju att jag inte hade med mig mitt körkort, så jag fick bli passagerare istället. Och sen så stannade, alltså fattar vad nice nu när jag kommer tänka på. Det är ju dundrat att vi är två. Alltså jag glömde ju mitt betalkort för att det sitter i en korthållare. Men det är för att jag byter väskor och så hela tiden. Det är nog väldigt bra att vi är två, för att hade jag med mig så har du med det. Och sen så var vi på Tempo. Jag köpte en dricka och Twix. Jag kände att jag fick, alltså så här, vad heter det? Blodsockerfall. Mm. Ja, så då har vi löst det problemet. Den gillade jag. Den är ju lite så här diskret. Alltså så här. Och jag gillar liksom ändå att det är, att det är stängt. Fast jag vet, är det en sån tv-bänk? Jag tänker att då kommer ju tv-bänk skithögt upp. Du vet, bakom soffan exempel så kan man ha så ställer man typ vaser och sånt på. Den här gillar jag mer. För det här matchar ju soffbordet. Med den här färgen mer. Är det den du har? Eller den du valde? Köpte? Ja, jag har den. För att den jag typ tittar på är den här uppe. Om jag backar. Något sånt. Ja, men alltså något sånt. Det var så jag snackade om med våning och det. Den finns ju andra modeller på andra ställen, men det är typ den. Problemet är ju bara det med att det blir lätt att man lägger massa skit där. Ja. Och att det syns öppet, det är inte så snyggt. Mm. Så därför är det nice om man kan stänga till typ. 20 bilder var. Den här ska jag köpa. Nu ska vi se det. Jag ser ingen soppslev. Det verkar bara finnas typ i alltså plast. Det här liksom. Ja, en sån där, det är typ en sån vi behöver nog. Det är en soppsliv. Men jag fattar varför det inte finns typ stålmodell som de här. Alltså nu är jag överlycklig. Alltså de glasen jag snackade om som inte var inne på hemsidan i Kalmar. Alltså jag vet inte om det syns på kameran, men de är så här ljusrosa. Så sitter jag här med de här och så tar du ut här ett sånt här vanligt glas. I'm extra like that. Nej men, jo det är nog 59 kronor. Jag blev nu. De är superfina. De är fina. Vad glad jag blev. Just nu är vi vid gardinerna. jag kommer ju vilja byta ut våra gardiner. Så jobbig kommer jag vara. Men det tror jag redan du visste. Ja, det vet jag. Jajamän. Jag vill att det ska vara typ värst.
Det är typ lite sån snarlik matta jag vill ha i, så, eller i vardagsrummet. Fast det är inte svart utan det är mer grått. Jag vet att det finns många affärer som har såna. Ja, de har fler storlekar, men vi får kolla på storlek. Men den här tycker jag inte är lika snygg. Sen vill jag ju ha en under matbordet, typ rund. Det här är så sött. Vänta. Tänk er. Okej, den här kommer man behöva klippa lite. Men alltså, hur gulligt. Hur står den där? Super cute. Jag ska jag ha det. Jag fattar inte det där. Jag ska ha det. Köpte du det? Nu börjar jag kanske fatta att jag vill ha lite så här färgklickar. Det ser ut som en sån urna. Urna. Ja, det gör det. Det har vi nu. Ja, det är det. Det är den vi hade. Ja, innan Alfons döden. Ja, han får gå och boxade sönder den. Vilken hemsk katt vi har. Det här var ju lite fint. Här är ju såna här, vad som är utemöbler, typ till balkong och så. Alltså vi kommer ju ha en balkong. Så mysigt. Ja men alltså jag vill hitta någon sån här typ soffa och något så här bord som vi kan ha där ute. Det här ser ju för mycket ut som typ trädgård. Tycker jag. Eller så ska. Och så ska vi ha typ en så här kyl där ute på balkongen. Så kan man ha lite dricka och så där mysigt. Åh, alltså jag är så taggad. Hur gammal är du? Och nej, nu är ingen fokus men. Va? Fyller du 25 i år? Vilken hylla sa du? Hylla 11, fack 22, men här ser det inte ut som några. Vi ska köpa en skohylla till Karls föräldrar. Hylla 11, fack 22. Ja, då ska det ju vara här. Nu är det dagen efter och det var så att vi kom hem väldigt sent igår. Vi bara gick direkt och kollade på en film. Nu ska jag helt enkelt idag ta och visa er vad vi köpte igår. Men som jag pratade om i videon liksom igår, att huvudsaken varför vi åkte till IKEA var för att kolla lite vad de har, så att vi liksom vet deras utbud till liksom när vi ska kolla på mattor, när vi ska kolla på soffor. Det var väl någon tv-bänk som var intressant. Sen så köpte vi lite små saker när vi väl var där som jag ska ta och visa er nu. Först av allt, vi köpte en kudde. Alltså vi har pratat om det så många gånger, alltså sån här typ tempuraktig kudde. Men den var Karl så ivrig med att prova, så den har jag inte här. Men, nu ska vi se. Jag köpte en ny spegel för när jag sminkar mig. Jag har den här från Wish som jag köpte för många år sedan. Och nu blinkar mitt batteri, vänta jag ska byta det. Från Wish som jag köpte för många år sedan, den ska lysa men det gör den inte. Och alltså kolla det här spegelglaset, det är väldigt dålig kvalitet. Hela skiten är ju dålig kvalitet. Nej vänta, jag köpte den på Ullared för att få typ 100 spänn, så var det. Men Wish har sådana här, det är typ samma grej. Ja, i alla fall. Så jag ville köpa något nytt, bättre kvalitet. Och då köpte jag den här på IKEA. Då ska vi se, jag kan ju ta och öppna den med er så ni får se hur den ser ut. Här har vi den. Stor spegel. Ser ut så här. Jättenöjd över den. Sen så köpte vi nya såna här roller grejer. Vi har en katt, en ragdoll. Det blir päls på kläder och sånt. Så det här behövs. Vi köpte en soppslev för att det har vi ingen av. Och det behövdes helt enkelt. Även saxar behövs alltid. Vi köpte två stycken pack med, vad heter det, örngott till kuddar. De här är lite bärsaktiga för att, ja, jag tänkte ju på nästa lägenhet, då vill jag ha lite bärsare. För att vi har ju rätt många kuddar i sängen, så att de som är längst bak har vi bara sådana neutrala färger på. Vi köpte en skärbräda, det behövs. Vi har bara en. Sen det här. Det var ju så himla gulligt. Det är ett set med tre stycken små vaser. Som är right up my alley. Nu ska vi se vad min sax är så jag kan få upp dem. De är verkligen supersöta. Och jag tänkte ju så här att jag vill ha någonting typ till badrummet. Exempelvis. Eller ska man ställa den någon annanstans. Men här är den första. Den är typ så här turkos. Supersöt. Nästa är typ lite gulgrön. Och sen den här rosa. Och till det så köpte jag små sådana här fake blommor. Jag har den och den här.
Så sötta. Och sen, de där glasen då, som jag alltså, kollade på nätet och då stod det att de inte fanns i Kalmar. Men när vi kom dit så fanns de. Och det är ju de här, det är väl... Jag antar att det är typ champagneglas. Man kan ha vin i dem för de var rätt stora. Jag trodde de skulle vara lite smalare. Men som ni ser, de är typ lite så här skruvade. Och så är det tonat rosa här uppe. Och sen så är det genomskinligt glas. Så vi köpte 2 stycken paket av dem. Så söta. Men ja, det var det vi köpte helt enkelt. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med till IKEA med oss. Och det kommer ju bli lite framöver att ni kommer få hänga med på när det börjar sättas igång med flytten. Vi kommer ju få tillgång till ett förråd. Jag tror det är typ i september eller någonting. Så att då ska vi börja packa ner saker som liksom inte riktigt är nödvändiga, typ vårt vitrinskåp och sådana där typ prydnadssaker. Och så att vi lite allt eftersom börjar packa ner grejer och ni kommer ju få hänga med på det och vi ska till tippen och sådana saker. Så det ska bli jättekul. Men det här var en liten start på det hela. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni höra sig jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!